Filma det här, det är det enda jag ber om. Filma allt! Kan du något om sektionsverksamheten nu då? Ja, det kan hända. Por favor. Gracias, señorita. Ja, så kan jag inte så mycket mer. Hur är det att vara engagerad på F-sektionen? Det är precis som i verkliga livet. Alltså, kolla bara här. Här kan man vara. Här kan man vara. Och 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 där kan man vara! Hej, jag heter Britt-Marie och jag har ett fett projekt. Men jag vet inte riktigt vad jag vågar. Jo, kom igen Britt-Marie. Kör för fan! Vem var det? Vem var det som basta? Hej, du är fågel. Och här kan man vara. Hej alla nollorna. Hoppas ni har det så kul på sittningen. Hur känns din lunchförläsningen nu då? Jo, men de sa ju på telefon att de skulle komma. Och vad tänkte du då då? Jättekul! Ja, men en sån här chans får man ju bara en gång i livet, tänker jag. Man kan mecka med dem, man kan skjuta med dem, men det jag skulle vilja göra är att hitta min gröna boll. Det är nice. Hallå Linnea, hur ser ekonomin ut? Slut på kontot! Slut på kontot! Och här kan man vara. God dag, vice kafémästare! Men god dag, vice kafémästare! Är det inte en förtjusande dag vi har idag? Jo, absolut. Jag skulle nog vilja ha ett kilo mjöl. Ett kilo mjöl? Bra val! Då får du, för att det är så fin dag, mer mjöl! Men åh, tänk på vilken baguette jag kommer kunna göra! Ett kilo mjöl! Åh, god dag, herr kafémästare! Mjöl, naturligtvis! Du ska få mjöl! Tack. Och du får olivolja! Kaffe termos! Oh. Vet du vad du får? Du får saccosäck! Nämen, åh! Oh. Oh. Tack så mycket, kafémästare! Johanna, det vore jättebra om protokollet är klart till imorgon. Det är orimligt, fattar du inte det? Hur mycket du pluggar? Jag pluggar så länge det går. Om jag var dålig då så slutar jag. Och här kan man också vara. Hej och välkomna till kvällens styrelsemöte. Och härmed förklarar styrelsemötet öppnat. Och ikväll så ska vi diskutera den fantastiskt spännande och omdiskuterade frågan om spårvagnsbygget här i Lund. Det är nämligen så att kommunen har lagt ut på remiss att vi ska diskutera vilka färger som spårvagnen ska ha. Förslagen är blått och rött. Och blåa laget, vad tycker ni i frågan? Studier visar att blå är en väldigt tillfredsställande färg. Jag fick det smäst. Ja, nej, jag måste ta en selfie. Kom, vänta. Nej, Kasper, vilket filter tycker jag ska ta? Ska jag ta den? Jessica, eller ska jag ta passa den? Där sig. Ja, vadå? Jessica, du är som en priest som inte healar. Du är som en warlock som skjuter frostbolts på en ice giant. Men du fattar inte, det är jätteviktigt för mina följare. Åh, jag struntar i dina följare, Jessica. Men jag blir med av dem. I will have order. Röda laget, några kommentarer. Ja, nej. Jag har väl tittat lite på det här och... Ja,
Varför har en spårvagn överhuvudtaget? Vad gör allt folk med sin tid till? Kan man inte bara gå ut i det fina vädret och njuta av livet? The show must go on. Sånt är livet. För man får inte money for nothing. Ja, vi kommer ju uppenbarligen inte fram till någonting matnyttigt alls. Båda sidorna har en poäng. Så därmed förklarar jag mötet avslutat.